Ja, ni. Jag är lite spontan människa ibland. Och tappade behärskningen. Så jag ringde in till Sveriges Radio. Där jag framförde mina åsikter. Helt enkelt. Alltså, varje gång som ortens befolkning säger någonting, då får vi höra att vi är si, vi är så. Och det här, det är utstämplad medial uppmärksamhet ifrån de här aktiva djurrättsorganisationerna och miljörörelserna. Som till exempel Skydda skogen, Naturskyddsföreningen och så vidare. Och vi måste slå knut på dumheter. Om man inte inser att angrepp på häst är relativt ovanligt och att det är en viss kategori varg som gör det, då tycker jag åtminstone att man borde ha den lilla hjärnverksamheten. Alltså, jag har ont i huvudet som en jävla gnu idag på grund av bihålen, men jag klarar fortfarande att använda hjärnan. Att försöka suga in kunskapen åtminstone med dem man pratar om. Och kanske få en bättre bild. Men vad är det för någonting som angriper de här djuren? Och vad är det man gör? Jo, det man gör är att sedan 70-talet har tagit in de här hybriderna och avlat med skandinavisk varg. Vad man sen har gjort, det är när det blir inavel, då har man aktivt planterat ut de här förfinade vargarna som man har fångat in i Kanada och i Sibirien. Och de där har en helt annan genetik än vad vi har här i våran skandinaviska vargstam. Det där är betydligt mycket förfinade, smarta mördare. Alltså, en varg kan du se på flera sätt. Framförallt så ska du se på dem som att det är en effektiv dödare. Det är en predator som är designad enligt naturen för att den ska snabbt, smärtfritt, relativt slå till på sitt byte. Men sen finns det en viss typ av sadistiska inslag i det som vi tycker som människa. Naturen själv tycker inte att det är sadistiska inslag. Men att sadistiska inslag, det finns ju inte i naturen. Det är människan som hittar på ordet. Just det. Det snöar och regnar samtidigt. Härligt. Och det de gör är att de fäller sitt byte. Och de kommer tillbaka dagen efter. Det gör de ju för att de har bitit sönder halspulsådern så att blodet rinner ut. Köttet blir mycket mer hanterbart. En färsk köttbit som fortfarande har adrenalinet och blodet kvar, den är mycket tuff att tugga på. Och de här ska ju ha med sig det här hem, för de ska ju ha med sig till sina valpar och liknande. Så det säger jag inte så mycket om. Inte tugg. Men däremot, när de går på större byten än att gå på
de här normala små bytena som finns. Och dessutom gör det i öppen terräng och de gör det hagar. Och de kommer tillbaka i relativt dagsljus. Det är där som skon börjar klämma vad fan det är för individer. Och då är det inte skandinavisk varg. För skandinavisk varg, den håller sig i sitt revir. Den är väldigt revirtänkande. Medan sibirisk varg och kanadensisk varg, den är en strövare. Den går runt och söker större och större revir. Och till slut så har den ett jättestort, enormt revir. Och den har inget problem att bråka med andra om revir. För det är en konkurrerande art. Den är mycket större än den skandinaviska vargen. Så den skandinaviska vargen får oftast passa sig eller bli ihjälbiten. Den kanadensiska vargen, den ser människan oftast som skräpmat. Alltså inte att de vill äta oss, utan vi kastar skräp omkring oss. Vi ska kasta enorma mängder rammel runt omkring oss. Och det här gör ju då att hela uppbyggnaden med hur de här vargarna tänker, det ger konflikt i samhället. Men att aktivt sitta och påstå att landsbygden skulle ha andra frågor som gör att man blir negativ till varg, det stämmer inte. Det stämmer inte alls. Alltså, om du sitter hemma och tänker att åh fan, det börjar klia i arslet, nu måste jag göra någonting, och du ser en annons om varg, så betyder inte det att du per automatik blir förbannad på vargens existens. Nej. Inte heller att det är potthål i vägen eller att ekonomin är körd i botten. Nej. Varg är ett rovdjur. Varg påverkar din trygghet. Och det är där som skon klämmer. Man har djur, man har barn, man har en trygghet runt omkring sig som säger och gör att man vill ha det tryggt. Och människan är funtad på det sättet. Alltså trygghetsprincipen är ju att du vill inte ha ett orosmoln skakande så här bredvid dig hela tiden. Utan du vill ha en trygg tillvaro. Annars så skulle inte vi ha hus. Vi skulle inte ha värme, vi skulle inte ha kläder eller liknande. Utan vi skulle ju också ha en massa behåringar och grejer för att vi kunde sova och bo ute i det öppna. Men vi ville ha grottor. Varför? Rovdjur. Andra släkten av oss ville häva ihjäl oss. Det var lättare att försvara om man inte blev attackerad från alla håll samtidigt. Självklart. Så fungerar de flesta. Men det logiska tänkandet och vanligt bondförnuft, det råder inte. Utan man släpper fram de här särintresseorganisationerna, föreningarna och allmänt drabbare som står och dikterar villkor och grejer i radio. Helt obemärkt. Den journalistiska kåren står på bara som en jävla nickedock och säger så. Nej. Nej. Därför ringde jag in till Radio Gävleborg och ville få prata med dem. Och lägga fram den riktiga bilden av hur skogens människor och hur djurägare egentligen tänker och förstår det här mycket bättre än vad de som sitter och plinkar på en datajävel och stöder Naturskyddsföreningen och liknande agerar. Tjopoj.